Hej, mitt namn är Robert Lindblom och jag jobbar på Synskadades Riksförbund. Där är jag med i Mobra-gruppen, alltså vår hälsogrupp på jobbet, och håller bland annat i gympass för de anställda. Robert sitter i en sal med gymutrustning i bakgrunden. I filmen visas klipp på det som Robert beskriver. Men vi har anpassningar i det här gymmet som är för tillgänglighet så att det är ju lagt ett svart golv här inne och för att då öka kontrasten här inne så har man dragit som en vit tejp som är taktil så också, som man kan både känna och som är ganska så, den är väldigt skrovlig och så att du kan känna den både om du är barfota eller strumpor, men även i skor så att du kan liksom, för det är oftast det man använder i ett gym, och den är dragen så att man, det finns små utstickare så att säga med tejpen så att man hittar till maskinerna helt enkelt. Och är man synsvag så är det bra kontrast så att man ser den här linjen så att man inte går in i maskiner eller annat sånt. Att går man innanför den här eller på den här linjen så är det ingenting i vägen så att man kan skada sig eller så. Annars så har vi punktskrift och så på några maskiner och även satt dit som pluppar, gummipluppar på vissa, på löpband och sånt så att man vet start, stopp och de enklaste funktionerna när man ökar och sänker hastigheten och motstånd.